Den 10 september är den årliga suicidpreventiva dagen och vi passade på att besöka kyrkan som arrangerade en ljusmanifestation. Där talade olika personer från flera institutioner och Suicide Zero om vikten av att prata om självmord och hur man kan hjälpa och förebygga. Suicide Zero och kyrkan med flera andra gör en betydande insats. Himlen är oskyldig blå, som ögon när barnen är små. Regndroppar faller som tårarna gör, flår inte stjärnorna för. Älskling, jag vet hur. Allt för ofta har jag inom samhällets myndigheter stött på okunskap och ibland oviljan att lyssna från A till Ö om vad man genomgått och upplevt. Om de inte är beredda att ta in informationen om vad jag har upplevt och varför min situation blivit som den är, hur ska de då ens ha minsta lilla chans att hjälpa? Sverige är ett fint land. Vi har mycket som är bra, fint och viktigt skrivet i de riktlinjer och liknande dokument från bland annat Socialstyrelsen om hur saker och ting ska utföras och skötas. Men det är just det. Detta finns mestadels på papper, inte i den verklighet där vi lever och där verklighetens människor söker hjälp. Himlen är oskyldig blå, som ögon när barnen är små. Regndroppar faller som tårarna gör, glår inte stjärnorna för. Älskling, jag vet hur det känns. Som drabbar allt för många människor runt om i världen och även här i Tavlen. Vi känner alla en mamma, pappa, syskon, mor och farföräldrar, vänner som mist någon som de så djupt älskade och som de saknar varje dag, varje minut, varje sekund. Suicid är en tragedi som inte känner några gränser. I termer av ålder, kön, bakgrund, det är en kamp som oftast utkämpas i det tysta. Man kan känna skam. Vi måste arbeta förebyggande, våga tala om psykisk ohälsa och suicid. Våga fråga, hur mår du? Och inte vara rädd för svaret. Bara lyssna. Idag är vi här för att hedra minnet och de som gått bort, gått förlorade i suicid. Och det är en dag att fokusera på att förhindra att sånt här händer. Våga leva, det är det vi måste fokusera på. Jag vill från Tranås kommuns sida tacka er Suicide Zero. Ni gör ett fantastiskt arbete. Och Svenska kyrkan för ert engagemang. Tillsammans kan vi göra skillnad. Tack. Svårt håll att hålla sig av, för man är väldigt berörd. Men stort tack ni för er som kom också hit idag. Jag vill prata om män och självmord. Män och självmord. Det är den vanligaste dödsorsaken bland män mellan 15 och 44 år i Sverige. Anna pratade om antalet dödade självmord tidigare, runt 1500 tror jag. Och också finns det ett mörkertal kring det. Det kan jämföras med att trafiken år 2022 dog 220 personer. Och då är det inkluderat gångtrafikanter i de 220 stycken personerna. Så med trafik är det inte bara bilolyckor. Även om vi faktiskt vet om att en hel del bilolyckor och trafikolyckor överhuvudtaget är en rena självmord. Det klassificeras som någonting som man inte kommer ihåg. Osäkert självmord heter det. Det finns inga bromsår. Det
Det finns inga märken i den som är förebyggad efter bilbältet. Ärvägen är urkopplad, som man räknade som självmord, fast man inte bestämt kan säga vad det är. Det är så män ofta tar livet av sig. Så funderar man också på varför stiger antalet självmord så drastiskt bland män över 5 år. För det är en brant stigande kurva med självmord hos män över 85 år. Så det är inte bara unga mellan 15 och 44 eller unga tonåringar som tar sig liv. Det gör även äldre. När man har tappat sitt sammanhang, när man har blivit enkling, när sjukdomar tar ner ens kropp, när man inte är man längre. För det är nämligen väldigt viktigt. Och det är det ofta som gör att män tar livet av sig. Att träffa på rätt person i Sverige idag som har kunskapen, regelverk och medel att faktiskt göra skillnad för den som sökt hjälp är allt för ofta ett roulettespel. Det är få förunnat att träffa rätt och få den hjälp som borde vara en självklar mänsklig rättighet för oss alla. Istället är det som hjälpsökande man ofta möts av högtravande ord på olika hemsidor, suicidprevention och fina dokument från Socialstyrelsen. Där uppmanas man att be om hjälp, inte hålla allt för sig själv. Vad betyder det för Sverige och vår befolkning om det som ska hjälpa inte kan leva upp till sitt uppdrag? Om man inte tar till sig och förstår processen som leder till våldsutsatthet, kris och suicid. Om de vågar ställa de viktiga frågorna om våld och självmord, men inte överallt klarar av att hantera svaret. Självmord är ett stort samhällsproblem som vi tillsammans kan göra någonting åt. Varje dag väljer 4 personer att avsluta sitt liv. Hela 1500 människor per år i Sverige. Det behövs mer resurser till suicidprevention. Dagens satsningar står inte i relation till problemets storlek. Självmord omgärdas av mycket okunskap, tabu, rädsla och stigma. Den ideella föreningen gör allt för att sprida kunskap och identifiera samhällsbrister. De sprider kunskap genom att bland annat utbilda allmänhet och media. Man stöttar forskning om självmord och påverkar beslutsförfattare. Varje självmord är ett för mycket. Snälla.
Är man hjälpsökande och utsatt för våld, suicidal eller har en annan krisanledning ska man inte behöva mötas av okunskap, rädsla eller ovilja att lyssna och ta in. I de fina dokumenten möts vi av en helt annan bild av hur mottagandet och hjälpsverksamheten ska vara. Vad är det som går fel från de välskrivna dokumenten på väg ut till verkligheten? Varför lyckas man så mycket bättre i vissa kommuner och fallerar så totalt i andra? Det är otroligt viktigt med fortlöpande utbildning och ny forskning, implementerad och utvärderad hela tiden. Frågan jag ställs inför igen och igen är vad som faktiskt kan hända om man som hjälpsökande patient inte blir hörd och hjälpt. Vilket tyvärr är sanningen för många där ute. Är ett samhälle där myndigheternas okunskap och ignorans leder till fördärv och självmord det samhälle vi vill ha? Vi behöver jämlik, rättvis och adekvat hantering av dessa frågor i hela vårt land. Att ignorera frågan som det görs idag på olika håll leder till oerhörda kostnader för samhället. Lidande hos delar av befolkningen och förlust av allt för många liv.